Väl medvetna om kamerorna bjöd Jackie Färm och Dalin Nano på en hångelshow på finalfesten för Paradise Hotel. Och inte bara en, utan flera gånger. Strippan Dalin kom in som joker i programmet och hon och Jackie, som till slut vann, har blivit nära vänner. Dalin och jag har precis hittat varandra. Vi har umgått så kanske en, två veckor i sträck ungefär och liksom fattat att vi är ju precis likadana fast på olika sätt. Så vi är nykära i kompisform, om man säger så. Så vi bara ville retas mer lite grann. Okay.